Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker 2 med Elias. Jajamän, och vi har faktiskt inte kört på ett tag. Nej, just nu så är det typ 2 dagar efter nyårsafton. Ja, det är 2 januari idag. Ja, exakt. Så, men för er så har det ju bara gått 2 dagar från förra avsnittet. Ja, exakt. Och inte nog med det, för er så lär ni se detta någonstans väldigt, väldigt sent på året. Men för oss liksom så har det... Och jävlar, jag har inte kört på så jävla länge. Så. Jag trodde det skulle komma en till on-off-knapp på andra plattformen så jag kunde ta. Jag ska se om jag kan hitta en hemlig väg här. Nej, där var det död. Oh, jag trodde jag kunde skippa allting, men det kunde jag inte. Checkpoint. Ja, nu har jag massor att komma ifatt med. Oh shit, lite lag. Okej. Oh, det är lava här och grejer. Oh, mamma! Oh crap, vad nära alltså. Okej, det går bra här, Nu hade jag gärna vilja att veta vad det här leder. Okej, bra att jag kollar. Ta det lugnt, Marcus. Ta det lugnt. Du kan fixa detta. Du måste vinna första på den här. Annars är du körd. Okej. Nej, det var vart var en checkpoint? Jag fick aldrig en checkpoint. Den var 2 sekunder innan det där som du var på. Jaha. Okej, då vet jag att du dör, vilket är att jag kan ta det lugnt. Ja, jag är tillbaka i början igen. Det är inte helt klint, men det är... Nej, lite småhack. Okej, jag är här. Väska. Ja. Där har vi den. Första vinsten på... kanske 8-9 dagar eller någonting. Mm-hmm. Det är så irriterande. Det är så svårt att komma i fatt på en sån här bana när man i början... liksom råkar hoppa ner och man tror att det ska slå om. Och sen dör jag och inte får en checkpoint. Och man liksom bara, okej. Just specifikt den, för att hade du bara hoppat direkt ner från röret, bara fullt rakt ner, så hade du fått checkpoint. Ja, jag vet inte hur jag missar den. Okej, då ska vi se. Delfino. Ja, oh, Delfino Plaza. Kanske. Det är ju den låten finns ju i... Nej, inte den. Nej. Låten. Vi kanske kommer ta oss dit, för det står To Delfino. Kanske. 3 coins. Åh! Fan, kunde vi bara få båda ta i samma sak här. Åh, okej. Kom igen. Åh! Vi ska upp här. Ja, jo. Alltså. Ja, ah, okej, okay, vilken. Jag tror, jag vet, jag har en plan. Så om du... Nej. Jag har en plan faktiskt. Nej! Ja. Jag måste springa hela den här. Jag har en plan faktiskt. Ja, jo, men jag har det. jag tror det, men det var kul att du betonade det. Jag har en plan faktiskt. Nej, okej, okay, nu. Och sen... Yes, min plan funkar. Ja, vad du gjorde. Ja, du. Ja, jag fick 1 coin i alla fall. Jag tror det är allt. Hoppar du upp till den översta först? Jag aktiverade de 3 till höger. Och sen timer det. Så jag hoppade upp på den. Ja, det gjorde typ samma sak. Och så bara aktiverade den första. Det måste ju vara något till vänster här. Ja. Va? Ja, men vad fan, jag hoppar ju bara ner igen. Vänta. Ja, men du kan ju gå åt vänster. Den var en gumba jävel i skon där som hoppar in i ansiktet på mig. Vilken jävel. Jävlar. Okej. Okay. Åh, jävlar vad den här får glida som en jävla ko. Okej. Gick du in i huset? Eller hoppade vidare? Ja, du gick in i huset. Ja, men vad fan du kom. Ja, du måste aktivera den där. Ja. Okej. Okay. Vi behöver en till. En till. Hur ska man göra i singleplayer om de inte respawnar? Nu.
Jaha, det faller ner så det är inte ens vis. Det är inte ens... Nej. Ja, vi behöver en till någonstans. Jag tror jag vet vart. Jag testar hoppa åt det här hållet. Wee! Jag tror inte det är någonting där. Jag tror det är här uppe. Åh! Nu vet jag inte ens om jag går rätt. Säg inte att det är målet. Jag tror inte det, för det är en coin kvar. Åh! Han hade vingar. Han hade druckit en Red Bull. Inte sponsrad. Okej, okay, då ska vi se. Hur sponsrat är det? Hur fan... Jag måste... Jävlar, han hade vingar, du! Ja, han druckit en Red Bull. Den här har inte vingar, va? Nej. Kan man ha ihjäl de här med skor? Ja, det kan man. Nej! Yes. Perfekt, och nu kommer jag här. Åh, hoppas jag hann dispana honom innan. Så att du får nu. Jag undrar, vi får se. Va? Ha! Liten jäkel. Jag måste stå typ här uppe och hoppa. Nej, han går från det hållet. Oh shit, vi har inte mycket tid. Nej, och nu kommer du antagligen få nyckeln här nu. Oh! Nej, vänta, det här är ju tillbaka hit. Vad fan, vad ska jag göra? Där nere jag. Just det. In i dörren! In i dörren! Ner i pipen! Jo, ner i pipen! Ja! Nej! Yes! Gud, det här hoppet var läskigt, för jag var rädd att jag kanske skulle missa målet, liksom. Fan, alltså. Ja, 1-1. Jajamän. Det ser inte ut riktigt att vara 60 fps på videon. Jag ska ta och kolla det sen emellan. Jag valde 60 fps när jag... Nej, alltså inte på din utan på min. På OBS. Capture cardet verkar inte... För att om man inte ställer in vilken fps det blir eller ska vara, så kan den ibland skifta mellan 30 och 60. Mm. Och det är inte, för OBS har du ju valt 60 i alla fall. Ja, det är, jag har valt 60 på själva... canvasen, men inte på capture sourcen kanske. Mm. Ska man in här? Nej, vi får se. Jag har ingen aning om vad jag håller på med. Jag hoppas du håller på med grejer. Ja, den kommer inte kunna köra sen. Åh! Oh! Aj. Du får lycka till där inne. Okej, okay. Tack. Jag vet inte riktigt vad som är rätt eller fel, men... Åh, det här är snygga stoppet jag någonsin gjort i mitt liv, tror jag. Alltså, vart ska man... Ja, jag testar att gå ner här. Hej! Hej! Vi kom på varsin sida. Vilket betyder att det är förmodligen fel. Ja, jag hittade Vänta, vad är clear conditionen? 300 coins! Va? Jag missade det helt. Shit, vi har ingen aning om det. Sant. Nej, va? Om ni kollar på min skärm där, det där var det mest oturliga jag någonsin varit med om. Okej, okay, så en thwomp åkte ner och slog i marken, så jag visste att det fanns golv. Men jag såg inte vad det var för golv. Så att jag visste inte vad som skulle hända, men så var det så här donuts. Ja. Så att golvet hade försvunnit, så när jag hoppade ner så bara följa. Men nu borde de finnas där, jajamän. Så vi måste upp här, allting. Nej. Åh. Vad hände? En blå, alltså alla, jag ser ju alla coins där. Och jag har gått igenom där en gång tidigare. Titta, nu är jag tillbaka. Oh. Nej, vad fan, du var ju där för länge, för fan. Just det, precis när du dör så kan jag hoppa igenom. Ja. Ja, eller alltså, jag använder bara den här. Eller ja, du kan ju hoppa därifrån med, men... Jag står här på kanten. Okej, jag dog. Jag vet ju många, fan. Nej, vad fan, den här röda. Okej, okay, nu måste vi nästan ta det alla. Det här måste ju vara svårt utan... Jag kom på en grej, varför har vi inte slagit på frågeteckenblocken?
Nej! Yay. Vet du hur du kommer till slutet? Nej. Eller ja, den röda pipen till höger. Eller bara här. Flytta på dig! Du tänkte skylla på mig, jävlar. Alltså, nej. Bara, så det var tillräckligt med coins. Jag gissade att de här 50 coinsen bara gav så mycket. Ja. Jag som hade... Jag får inga stjärnor, Elias. För jag körde bara ninjibanan en gång. Eftersom det var, jag körde den typ så här 3 minuter innan 12-slaget innan den försvann. Så jag bara körde banan en gång. Sen bara körde jag den inte igen. Jag körde den typ, vänta, 7 gånger kanske. Någonting. Ja, alltså, för där var alltså skillnivån var mycket mer utspridd. Ja, exakt. Så det var väldigt lätt att få en tvåa liksom. Jo, men exakt. Okej, vad fan ska vi här? Någonting kom ut i det här röret. En bomb skulle jag gissa. Nej, det är en sån. Flytta på dig! Nej! Hej! Vad tror du att du tar dem där? Om det, det var tur att de där inte dör av att man snurrar på dem. Ja, just det. Annars hade det varit svårt. Nej! Checkpoint. Shit. Kan man studsa på den här? Ja. Fan. Vänta, hittar du en checkpoint? Ja, det kommer vara svårt för mig att komma dit nu. Målet var absolut inte precis framför mig. Och nu har jag visat det exakt. Oh, nu kommer du klara det för... De nej, osynliga... det här stället blir ju svårt nu med de här väl, eller? Nej, för det, alltså osynliga blocken... Oh, jag tänker inte säga någonting. Är det gott att komma in här ju? Det kan du. Ja, man måste göra så här eller? Som, ja, om du har full fart in. Oh, det, sådär ja. Nej! Yes! Jag boostade för mycket. Ja, men jag gick blind in där och bland osynliga blocken. Så jag visste inte när det skulle sluta. Så jag visste inte när jag skulle hålla in för att få ett stort hopp. Liksom. Oh. Så det jag tänkte att du kunde klara på första nu, nu när du inte har blocken. Vad gör jag? Det finns ingen ursäkt. Jag var bara dålig, ja. Jag råkade bara hoppa på spikesen. Då hoppas jag att du är sämst igen och inte klarar. Nej! Yes. Fan, jag trodde inte man kunde dö av det där. Jag tänkte inte bara man kunde komma åt kanten. Ja! Nej! Åh, oh, ja, det är nära. Alltså, är det nu? Det är så jävla jämnt. Satan alltså. Vi har varit nära typ varenda bana. Förutom första var väl den enda kanske. Mm. Men annars så fan. Bara 13 minuter än så länge. Känns som det gått typ 40 minuter. Ja, jo, man glömmer bort hur... Eller för sig, det brukar vara att tiden går jäkligt fort. Ja. 20 minuter går på en sekund. Exakt, man har lärt sig att njuta av banan nu liksom. Extra snabbt så att det liksom går långsamt. Det här är sista kapitlet i någon spelserie. Det stod Chapter 10 Finn. Hmm. Nej, fan, flytta. Nej. Och så försvinner jag. Kan jag ta min egna? Nej, men! Okej, tack. Jag glömde av det igen. Alltså, nu står ju han i vägen, du. Det är ju världens boss raid battle här, ju. Jag fick en rad på mig. Jävlar, det är värsta boss battle raid. Jag tar bara en nyckel, jag vet inte om jag behöver fler. Jag behöver fler! Oh, vad fan är det här för jävla skitscenario, alltså? Vad är det för jävla skitscenario? Okej. Oh, jag är inne. Jag vet inte om du behöver döda dem där. Ja, jag tror, jag tvivlar på det faktiskt. Sådär, och sen gömmer jag mig här uppe. Det är säkert en gömd grej där till höger. Men... ja, chansar går upp hit, går ner hit, snälla dra in. Åh nej, man kan välja två vägar.
Oh nej, det här är ju världens labyrint ju. Jag tror samma väg som dig tydligen. Jag tror det, ja. Vart? Dingdong sa det. One up. Alltså här kan jag inte komma förbi för jag är stor. Ah, jag måste ta skada här tror jag. Ha. Att kunna. Ja, då får jag. Så nu. Oh, oh, oh! Ja, va, alltså vad är det för bana här? Man kan gå till 500 olika håll! Vad fan är det där? Oh, ja! Åh, oh, jävlar! Tjena! Snuffas inte! Nej! Nej, vi kan inte! Jo! Vem är vad? Flytta på dig! Oh! Nej, vad fan händer med mig? Ah! Oh, oh, oh. Mikael! Vad fan är jag? Nej, jag dog! Du skojar med mig 5 gånger. Jag kan inte komma ut där för att det är vägen grejer. Vadå, funkar inte dörren? Nej. Och nej, nu är nyckeln borta. Ge mig nyckeln. Du kommer in igen, skojar mig. Ja. Nu! Nej, fan! Men... Så ja, men nyckeln flyger ju runt i liksom... Ja, jo. Nej, kom hit! Ja, men låt mig komma in då, va? Jag hoppade för jag tänkte att då åker jag igenom dig så kan du öppna dörren. Men det gick ju inte. Oh, nej, varför? Jag glömmer alltid bort att hålla... Nej! Nej, jag kommer inte igenom dörren. Alltså, det här men... är... inte lite jobbigt. Ge mig nyckeln. Nej, men låt mig komma igenom dörren. Ja, men du skojar! Dörren gick bara hit! Ja, men... men alltså... Nej, på andra stället är det en till dörr. Vi behöver en... Fan, låt mig komma igenom dörren, va? Ja, men alltså, det är dead end här. Eller vänta, jo, jag men jag vill ändå försöka göra någonting. Det är säkert en nyckel i den där. Alltså vänta lite. Ja, ja, spammar man så blir timingen fel. Ja, men vafan, låt mig komma in. Okay. Jag har ingen av vart jag är på väg. Målet! Flytta på er! Nej! Fan, vilken bana. Ja, men det var som att de gick till höger in i dörren där istället för upp i blå pipen. Jaha, jo. Det hade nog hänt väldigt saftiga grejer. Oh, 18 minuter. Alldeles nyss, men jag är fortfarande vrålhungrig. Du ser, jag räknade ut hur lång tid jag kommer liksom spendera tid att resa när jag åker till USA. Mm. Från att jag kliver på bussen till Arlanda till att jag landar i USA kommer det ha gått 18 timmar. Det är saftigt. Ska du ha med dig din switch eller? Ja, och det, men det räknar ju med mellanlandning och allting emellan liksom. Så det är ju inte bara ren blivning. Ja, det är sant. Åh, oh, jäklar. Han är tillbaka. Ge mig fjädern. Hej då. Jag tar den här och tar. Fan. Nej, fan, jag får inte nudda de här. Jag glömmer bort det varenda gång. Nej, nu dör jag. Jag försöker flyga den jäkeln. Fan, det gick inte. Ja, jag glömmer bort att spikar gör ju så att den där blir helt galen. Ja, jo, exakt. Åh, shit. Det är inte bra. Det är inte bra. Det är inte bra. Okej, nu. Bara flyga långsamt så klarar man sig. Rätt för dig att säga. Jag har inte ens sagt skada nu. Jag vet inte hur jag lyckades. Fast du är ju igenom. Ja, jo. Vart hoppar man? Ohoho! Nej, vad skojar du med jävla tjejnchomp, jävel! Okej, okay, jag bara springer. Tjejnchomp, jävel! Ja. Åh, oh, det var en pil uppåt som...
visade att jag skulle hoppa upp, men så var det, åh nej, det är Bowser. Snälla ge mig. Nej! Jag dog inte, du vet när man... Oh. Jag såg, du vet, de här gallrarna Bowser står på. Ja. Så jag hoppas du är glad. Oh, du såg Bowser-gallrarna. Mm, jag gillar inte, det här lagget är nästan värre när det liksom så hackar till ibland och förstör typ hela sitt liv. Oh. Det förstör ju hela livet liksom. Jag har en känsla av att jag kan gå upp i de här. Nej, det kan inte. Det hade varit världens bästa genväg däremot. Ja, nu är det ju asjobbigt lag, tycker jag. Ja men. Nej, men vad fan, du är ju stomps där ju. Ja, jag dog också precis. Åh, oh, crap. Ja, du tänkte samma sak som jag, din jävla. Då kan du ta den där svampen och dra åt skogen. Ja, så vi behöver inte den, det är ju ändå. Fast det här lagget kommer nog göra. Ah, jag dog. Alltså. Okej, nu har jag en chans. Okej, nu ska jag köra försiktigt. Satan, vad du börjar lagga. Mm, du har inte satt så här fötterna förbi wifi sin honom. Nej, jag har inte gjort det. Nej, nu vart jag liten. Ja, jag kanske kommer dö här när jag får en hammare i facet. Jäklar. Okej, ta det lugnt här nu. Åh, det här. Det är inte nådigt att ta det lugnt här när det är så här. Ah! Det är inte kul. Nej. Nej, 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 nej. Jag behöver den lagga nu. Nu är jag liten. Nu lär du här. Åh. Oh. Okej, jag vet vart svampen är. Eld, flytta på er. Och jag är precis här. Ge mig bara svampen så jag kan damage boosta. För fan, ja, nu tar du det. Okej, fast jag måste hoppa över hela. Ja! Fan. Jag visste inte att det var en stor Bowser, så jag riskerar inte att gå liksom på rätt väg. Mm. Så hoppa över allting. Ja, nej, du tog hem det. Ja, hela rundan. Hela rundan. Just det, jag glömde nästan bort vad det är. Just det, jag skulle vilja tacka Bowser för att han var en liten Bowser och inte en stor Bowser. Jag hade antagligen dött då. Mm. Och ja, det var allt. Det var en märklig sak att tacka, men okej då. Ja, i alla fall, tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte tumme upp och prenumerera på extra kanalen om ni vill se mer Mario Maker. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hej då.